Jag ska nu försöka här att förklara kring presens av have. Have betyder ha på svenska. Och det är bra om du lär dig formen för detta. Då är det ett ganska vanligt förekommande verb när du talar och skriver på engelska. På bilden ser du två spalter. Den vänstra spalten är på engelska och på den högra ser du vad det heter på svenska. Jag kommer nu att läsa upp orden, det är 8 stycken, 2 gånger och det är bra om du läser efter mig. I have. I have. You have. You have. He has. He has. She has. She has. It has. It has. We have. We have. You have. You have. They have. They have. Jag vill också uppmärksamma dig på att have bara skrivs som has. När det är fråga om han. Han, hon eller den eller det. Här ser ni alltså att det bara skrivs som has vid de tillfällena och inga andra. Här har vi då exempelmeningar med have. Den första meningen låter som I have blue eyes, vilket på engelska betyder jag har blå ögon. Och här skrivs då have som have därför att du har I här. Och det gör att det skrivs I have. Nästa mening är Tim has two sisters. Och eftersom Tim är en man eller en pojke så skriver vi has. Nästa mening är our car has four doors. Våran bil har 4 dörrar. Då måste vi använda has. Därför att our car, eller bil, det syftar på den eller det. Det är någonting du kan säga it framför. Det är en sak. Alltså ska det vara has. Sedan kommer nästa mening där det står she has a headache. Vi använder has därför att det är en hon. Precis som han så ska det också vara med has. Och så har vi sista meningen här. Då står det they have a horse. De har en häst. Då använder vi have därför att det är de och de är flera. Och därför ska det vara have. Ett annat sätt att skriva jag har istället för I have, det är att skriva I have got. Om vi då tittar här på den vänstra sidan av spalterna så står det I have got, you have got, he has got, she has got, it has got, we have got, you have got, they have got. Och om vi då tittar i den mittersta spalten, då ser ni här att det är förkortning. Och det är det vanligaste sättet att skriva i engelskan. Så om ni ser det i en text så kan det vara bra att känna till att I've got, det står för I have got. Så om vi då läser de första orden här i den mittersta spalten så låter det som följer. I've got, you've got,
he's got, she's got, it's got, we've got, they've got. Och detta var det sista i denna föreläsning. Tack! Och då om vi tittar då på detta med I've got, så har vi några exempelmeningar här. Då står det första meningen, då står det I've got blue eyes, jag har blå ögon. Nästa mening så står det Tim has got blue eyes. Tredje meningen, our cat has got blue eyes. Fjärde meningen, she's got a headache. Och femte meningen, they've got a horse. Principen är likadan som det gäller för I have. Och det var det sista i denna föreläsning. Tack!